pushing banana, fucking hell. Yeah. Thank you. And an apple. Bello. Short. Short, short, short. Bro, what the fuck? Go away, go away. Go away, go away. Det här är sån där game, jag kommer bli 100% karriär. Jag kommer få 2-16. Kissa, kissa, man. Kiss. Alltså, fuck you, Blue, I swear, fuck you. Red boss. Vad är det? Du drog ner mig. Nej. Nej, jag inte. Jag lovar jag inte rör. Ja. När jag tabbade ner så var jag nere på den. Nu tror jag bort den där bort. Hampus. Hampus frågetyck. Vad var det? Ja, det blev Hampus. Vad, ska du spela mig? Nej, jag har alla de spelen. Så jag vill lägga av för dagen. Gärna trollar som vanligt och Hampus frågetyck. Så då kör man igen. Ja, det gör man. Det var Rispin. Jag blev jävla troll som vanligt. Vad ändå? Ja, han trollar. Så jag måste köra igen. Lol. Slaktansgrannad. Vänta. Nato, du är legend, Nato. Nato, du är legend. Nej, jag ska flasha därifrån. Det var ju helt sant. Vilken, alltså jag borde spela med Shogath för jag är så grym. Det är kort. Vi vinner det här. Om vi inte vinner det här, era Osmors grannar. Alltså. Då har vi förlorat game. Era Osmors grannar. Era Osmors grannar. Osmors. Finisha, jag har inte tid med det här. En är top jag fortfarande. Död. Så håll på. Rampstad. Jag kan inte uppåt den. Oj! Oj! Vad händer? Och så sprayar man där på en gång. Bra. Fortsätt spraya, du ser ingen. Spraya, spraya. Jaha, det var en sån. Jag lägger poppen. Ja, det var en smak. Kan du AC? Mitt ansikte. Ja. Bro, jag såg din granne. Ja, vad är jag där? Sällan. Oj, pushar, banan. Dyk! Nej, pool. Och banan. Han kastar nöjd mig. Backa in offside. Sätt dig på offside. 19 sek, Janne, in och. Bakom dig. Kort på, spring. Ja, men jag kan ju inte, jag ser ju mitt.
Fan vad är det där som händer? Akta! Akta! Janne! Akta! Är det Black Corps? Nej! Alla highway, vad är det då? Vad är det då? Alla highway, de springer, de klättrar upp också, de klättrar upp. Side, side. Side, side, side. Till highway. Så har jag. Vilken maid. Sista. Treehag Winter. Winter. Bro, det är 20 grader ute. Droppa. Din match, min upplevelse kan påverkas något eftersom Lallan Gains har lägre trust factor än dig. Du lägger, bror, jag betalar pengar till dem sen de säger... De säger att du har ingen trust. Vi gittar inte på denna lilla jäveln alltså. Oh, ja. Maka bänges på det. Stäng dörren! Stäng dörren! Va? Stäng dörren! Vem? Ja. Ja, och dropp. Alla, jag tyckte man kunde krita för mig. Pointerad lugn. En dog av. Vi jobbar av, vi jobbar av. Kom igen. En till med. Vi låsna. Kolla bakom. Jag gillar hur du bara... Face-a-flashen. Pitt. Vad sa du? Du bara face-a-flashen. Om han är vit, jag är vit. Nej, om jag är vit, han... Face-a-flashen. To the B-side.